Jakob, du var vi for 20 år siden. Hvordan ser du på distan hans vi? Det er jo til, noe annet sammen alltid. Det er et av hansens beste liga vi spiller med åter, så jeg trykker at det er selv om jeg tar for oppgave, men himmel så var man kan møte, og vi råkker å spille, kan man gjøre noe eika, da man møter en sånn liga. Er det noen måneder akkurat liga i måneden til 20 år siden? Ja, det er alltid. Jeg har alltid at første landslige tid ikke nekker frem, så vi er for å spille, ikke blir det for åpnet å gjøre det for 25 år siden. Så det tycker vi är den största månaderna. Så jag vant till att vi får spela med och kanske röjna och komma fram till en chansröst. Hur ser det att fyrröka sedan en distu mot Torsland och så kanske en distu i hemliga kappingarna? Ja, så man det är det värre kött man möter. Så det ska inte kännas till för att man är uppsatt. Det är att alla glädjer ska spela och pröva kräfter med de stora kötten. Så det kommer nästan av sig själv. Du har 42 år och alla helst Hamsens äldste landslig smalvärgen. Hur länge hällde Jakob Mikkelsen fram? Nej, det var inte släckt. Jag spelade igen och följde kameran i och jag var glad i att spela. Så jag tyckte att läsa om fastan på näka när det släckte. Hur så får vi då gott utslut mot Tyskland? Vi ska försvara oss riktigt gott. Det är det viktigaste. För jag tror inte vi kommer till att vara i bollbesiddelse så mycket i kampen. Så vi ska försvara oss allt vad vi har lärt. Kämpa, tackla, fighta, råpa, skrige och göra alla de ting vi fanger. Eller i alla fall de andra kan. Och så ska vi självklart prova att se om vi kan få några goda angrepp och se om det kan föra ett par mål alltså eller ett enkelt. Och kvart är så ett gott utslut mot Tyskland. Det vet jag inte nu. Det kan jag inte svara på förhand. En god kamp kan också vara ett gott resultat. Jag vill bli ked av det hvis vi taper med 5-0. Men låt oss bara se om vi kan göra en spännande kamp och se vad det med för med sig. Halt det till Tyskland till nästa vecka. Inte riktigt nej. De har fantastisk hold, og det er svært at finde nogle svagheder. Jeg kan i hvert fald ikke rigtig se dem umiddelbart. Men forhåbentlig så har de på dagen en eller to, og dem skal vi så udnytte. Jonas, nu er et størst samtøver til Dysten mod Tyskland i Hannover. Hvad er status nu ved det status her i Tyskland? Ja, men spilleren synes jeg måske ikke godt ud, altså det er Eurika, men onker som er smasnøttere er Jalgrun Trublager sin knæge, og Sony finner jeg litt åkne nakkene. Men vendingene er ikke utrolig vel, spilleren er retentere der er klare, og vi har haft øyelig god gøske av vendingene. Supertempo, og Eurika har vært utrolig god, og så det er konstant så at jeg fører det til sånn distinn, og det er ingen rutt på nå. Fyrreikene er som så maksimale? Ja, super. Det är synd att vi är helt otroligt gott. Nu har vi mest så gott några följande. Det är synd att avhäppna i veckorna så vi har mist några vänningar. Men himmen att det inte är så gratt. Vi har inte nägg på sjukta vänning vi har haft. Så det är vi väldigt vannat. Hvis vi skulle fortälla Hedjan Jokon Apiklus under Ursland har hört vid en framurgåndist uppsättning till Tysklandstidsen. Är det nägga någon kan lyska? Nej, vi ska lyska nägga. Men man kan bara också lösa en lokast. Det är själva. Vi har tjafs och nägga tog samman och det skulle vi undra att vi skiffra löjtja, att det är minna om det här, och så ser jag att det är inte näkva brödigar, och så ser jag till det som är Tyskland. Mammans passen näkta diskutera, är det näkva kom efter det? Nej, här vill jag säga, alltså, det var fina, tror jag, fina mammen, men här har jag så en professionell som lyckas till denna hjälp, som många skråk som hjälper, eller ja, mammans vänner heter det. Så att ett annat ställer sig med handen i mynden här, så att vi drar löjtja för källar vid mamman, det vill säga.